Vill du bygga staket i sommar men är osäker på reglerna? Upptäck om du behöver bygglov i den här filmen. Att bygga ett staket kan verka enkelt, men det finns regler som du måste följa. Generellt behöver man inte bygglov för ett staket som är 1,10 högt. Men det finns såklart undantag, särskilt vid korsningar och vägar där sikt ska bevaras. Dessutom, om du planerar ett högre eller mer permanent staket krävs det bygglov. Dessutom, om du planerar ett högre staket eller ett permanent staket som är inte genomsiktligt som ett plank kan det krävas bygglov. Så innan du börjar bygga, kolla alltid med din kommun för att vara helt säker på att du följer reglerna. Gör en enkel skiss och skicka in till kommunen. För mer information om tips om bygglov och byggprojekt, följ oss här.